Jag tänkte att jag skulle prata om någonting som vi börjar se mer och mer av och som jag någonstans har valt att kalla för image blindness. Så vi börjar här. Vi får mer och mer bildintryck varje dag. Och med alla sociala medier och Instagram, Facebook, överallt så får vi bildinformation så att vi håller på att drunkna i det. Någonstans fanns det en siffra på att vi utsätts varje dag för ungefär mellan 3000 och 20000 kommersiella budskap. Och människan kan ta in ungefär kanske 3000, men hur många är det vi kommer ihåg? Det lär ju inte vara jättemånga. Och då kan man undra lite, vad leder den här så att säga, blindheten till? Eller snarare, vi väljer bort så otroligt mycket intryck och det börjar hända att vi inte ens registrerar dem. Och då finns det ju såklart en massa knep som man kan ta till. Och här kan vi ju se en pågående trend. Allt går mer och mer mot rörligt, ingen nyhet. Och något som vi har sett och som är en lite äldre teknik är någonting som kallas för cinemagraphs. Där en del av bilden helt enkelt är en loopad liten filmslinga. Effektfullt, fångar ögat. Och någonting som börjar komma mer och mer. Och här blev det blankt. Ja, då får vi titta på den sådär. Titta vad bra. Är någonting som kallas för plotographs. Där man helt enkelt via teknik drar i en bild och får på så sätt en rörelse. Också väldigt effektfullt. Och här kan vi se lite grann bara så här, alla de här punkterna som man sitter och drar i och fixar för att få det här att bli en rörlig bild. Det här är ju jätteintressant. Det här är ju då en trend som man kan se vad händer med tekniken. Nu när vi går in i någon slags bildblindhet. Men nog med teknik faktiskt. Jag tänkte att vi skulle titta på två andra egentligen konsekvenser av det här. Och det första är att vi får en breddande av bilden och vår verklighet. En annan verklighet. Och att fantastiskt fint exempel på det är faktiskt det här. Det här är ett samarbete mellan Louis Vuitton och spelet Final Fantasy. Där man helt enkelt har plockat hjältinnan från spelet och låtit henne visa modet och kollektionerna. Och för att citera deras chefsdesigner, som jag tyckte uttryckte det här väldigt, väldigt bra, så handlar det om how can you create an image that goes beyond the classic principles of photography and design? Lightning heralds a new era of expression. Och det här är ju jätteintressant om vi tänker oss hela utvecklingen inom AI, men också här blir det en sammankoppling de två emellan, vår egen skapade verklighet och den någonstans ändå reella verkligheten. Ja, det här är lite intressant. Snabbt ett annat exempel där Gucci har samarbetat med en konstnär. Inga konstigheter, men plötsligt ett annat sätt att bearbeta och jobba med bilden, att vidga vår verklighet och vårt seende. En annan trend som vi kan se som jag tycker är otroligt spännande och jättepositiv, det är
att vi börjar se nya ideal eller en ny inkluderande trend. Och det här är ett helt fantastiskt exempel. Den här damen är 95 år gammal och en Instagram-succé. Hon är fotomodell för en liten modebutik i Wien. Och det var ägaren till den här butiken som började prata med henne när hon var inne i butiken någon gång. Det visade sig att hon är gammal fotomodell och han bad henne ställa upp som modell. Och han har nu fått, hon har blivit världskänd. Och det här är också ett så fantastiskt fint exempel på hur vi går bortom den mallade bilden. Ytterligare ett exempel på det är när vi ser, nu har det hänt någonting skumt här, men i alla fall Winnie Harlow, en kanadensisk toppmodell som lider av en hudsjukdom som gör att hennes hon tappar pigment på stora delar av kroppen. Men som sagt, hon har gjort kampanjer för Nike, för som sagt, de största modemagasinen i världen. Och jag tycker också det här är ett fantastiskt fint exempel på hur vi faktiskt vidgar vår världsbild och vårt seende. Och slutligen får vi sluta med Lauren Hutton, 74 år gammal och som nu pryder omslaget på italienska Vogue och även gör en underklädeskampanj för Calvin Klein. Så vad är poängen med det här? Jo, jag skulle vilja säga att vår bildblindhet någonstans får en positiv effekt och trend. Det vidga vårt seende och vår världsbild. Så med andra ord, det är dags att börja se. Tack för mig!